Monday. Vad heter du? Högt och tydligt också. Rafael. Snyggt. Rafa, vad tycker du är roligast med fotboll? Att man får spela matcher och sen göra mål. Och... Ja. Har du något favoritlag? Ja. Vad är det? Arsenal. Har du någon favoritspelare? Ja. Vem är det då? Messi. Rafa, hur är känslan när du kliver ner på fotbollsplanen? Förstår du? Hur känns det när du kliver ner på den här fotbollsplanen och vet att du ska spela fotboll? Det känns bra. Har du några fotbollsdrömmar, egna? Vad är det då? Vad sa du? Ja. Tack så jättemycket, Rafa. Vad heter du? Emanuel. Emanuel, vad tycker du är roligast med fotboll? Att köra cuper. Har du något favoritlag? Har du någon favoritspelare? Nej, Mark. Hur är känslan när du kliver ner på fotbollsplanen? Bra. Har du några egna fotbollsdrömmar? Nej. Inga fotbollsdrömmar? Okej. Tack så jättemycket, Mona. Vad heter du? Lukas D. Lukas, vad tycker du är roligast med fotboll? Att vinna. Har du något favoritlag? Djurgården. Har du någon favoritspelare? Hur är känslan när du kliver ner på fotbollsplanen? Det känns bra och lite nervöst. Varför är du nervöst?
För att jag är lite rädd så här, vad som kommer hända om jag kommer bli tacklad i något. Mm. Har du några egna fotbollsdrömmar? Att bli fotbollsproffs. Tack så jättemycket, Lukas. Vad heter du? Jag heter Kevin. Kevin, vad tycker du är roligast med fotboll? Har du något favoritlag? AIK. Har du någon favoritspelare? Hur är känslan när du kliver ner på fotbollsplanen? Det är bra, man känner så här, nu ska jag typ vinna. Snyggt. Har du några egna fotbollsdrömmar? Ja, att bli fotbollsproffs. Tack så mycket, Kevin. Vad heter du? Josef. Josef, vad tycker du är roligast med fotboll? Passa och driva. Har du något favoritlag? Ja, Chelsea. Någon favoritspelare? Kanté. Hur är känslan när du kliver ner på fotbollsplanen? Bra. Har du några egna fotbollsdrömmar? Ja, att bli fotbollsproffs. Tack så mycket, Josef. Vad heter du? Cesar. Vad tycker du är roligast med fotboll, Cesar? Att... Att köra på konserten, inte själv. Vart nu? Har du något favoritlag? Barcelona. Har du någon favoritspelare? Messi. Kolla upp nu, kolla pass, kolla pass! Hur är känslan när du kliver ner på fotbollsplanen? Jättebra spelat, men titta Alex, han är ju helt fri. Du vet inte vilken känsla du har. Är du nervös eller glad? Eller... Ja. Har du några egna fotbollsdrömmar? Nej. Inga fotbollsdrömmar? Nej. Hörru, tack så jättemycket. Wednesday.
göras. Men Alex, Alexander, du går med. Ja! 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 Ja!